Efter 12 långa år har bitcoin äntligen nått milstolpen 90% av det totala utbudet. På den öppna marknaden finns nu 18,89 miljoner bitcoins. I think significant time right now that we are at that 90% supply milestone, you know, where bitcoin is starting to run out. Institutions are starting to hoard bitcoin, individuals are hoarding bitcoin. Det beror på att bitcoinutbudet är begränsat till endast 21 miljoner totalt. And miners will effectively get less of a reward in newly issued bitcoins for verifying transactions and maintaining the blockchain. Med tiden kommer bitcoin mining att bli mindre lönsamt. Just nu får miners 6,25 bitcoin när de slutför ett block. Men på bara ett par år kommer belöningen att sjunka till hälften, till 3,125 bitcoins. So like that's a very very low expression or release rate for these new bitcoins, and it matters. Grundaren av kryptobörsen CoinSmart säger att allt man pratar om nu i hans krets är att skaffa fler bitcoins. How much bitcoin can we attain? Can we continue to build and put into our wallets? Bitcoin har sjunkit med cirka 8% till över 46 000 dollar. Men Hartzman säger att han inte är orolig. We just like constant volatility because that way people are in and out of trading. And that's the key aspect for an exchange here. Bitcoin-supportrar är mestadels positiva till nyheterna. Learn about the intricacies of crypto and the user experience is going to get better. The transactions are going to grow. Buy the dip. Supply is decreasing over time. Get in, enjoy, learn, and let's make cryptocurrency accessible for everybody. De återstående 2 miljoner bitcoins förväntas vara brutna år 2140.